Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Och naturligtvis också grävmaskiner. Hej och välkomna, Peter här. Och till salu har jag en gigantisk grävskopa idag. Idag handlar det om stora maskiner. Bakom mig så har jag både dieselvarianter och elvarianter av hjullastare. För jag är på Volvo Days hos Volvo CE. Vad är då Volvo CE? Volvo CE står för Volvo Construction Equipment. Kanske mer känt som Volvo BM för oss i Sverige. Men Volvo BM är egentligen någonting som försvann sedan länge. Historien är som sådan att redan 1832 startades Munktells mekaniska verkstad här i Eskilstuna. Efter lite samgående så blev det Volvo BM. Volvo BM efter ytterligare lite samgåenden blev Volvo CE. Och Volvo CE står för Construction Equipment. Det är en del av hela Volvo-gruppen, så Volvo lastvagnar är en annan av dem. Det är egentligen allt som står Volvo på som inte är personbilar. Det är ett helt annat bolag. Volvo CE i dagsläget då är världens äldsta, om vi går tillbaka till hela Munktells verkstad, världens äldsta nuvarande existerande tillverkare av anläggningsmaskiner. Och detta bolag ska nu gå in i den elektrifierade tidsåldern. Först ut för dagen är den alldeles nya L120. 120 i det här fallet betyder att den får lufta 12 ton. Den väger själv 20 ton. Så det är ju lite batterier de behöver, strax under 300 kilowattimmar. Det var första gången jag satt i en hjullastare eller grävmaskin eller någonting av den här kalibern. Och det var häftigt att köra runt, men framförallt att gräva, eller lasta då snarare, helt tyst förutom själva ljudet ifrån den gnisslande stenen när jag kör in i stenlastet. Det är förhållandevis intuitivt. Vi drar in ettans växel när vi ska lasta och sen så sköter vi hydrauliken med spakar på höger sidan. Annars så är det ratt och pedaler precis som vanligt. Jag står här med istället L90, så det är en liten mindre variant. Det som skiljer den vi kollade på nyss, där borta som har 280 kWh batteri. Då har vi bara 180 kWh batteri. Det sitter här bak. Vi laddar dessa precis som vi laddar vilken lastbil eller bil som helst med en CC2-kontakt som i detta fallet på 150 kW. Det finns också lite långsamladdare på 40 kW. Och det är om vi ska ladda dem på natten. Och denna beräknar de kunna hålla igång 4-4,5 timme. Medan den med större batterier, då pratar vi en hel dag egentligen. Lite beroende på vad de gör så. Motorn behöver inte vara igång som på en dieselvariant alls när den står still och skopar. Är nog inte rätt ord, tror jag inte. Men vi använder det här motorn. Sitter på växellådan i princip. Så det är inte här bak direkt på hjulen. Utan sitter växellådan. Det är fyra växlar. Så att när vi lastar så använder vi ettan. Annars så är det automaten som går mellan upp till 2, 3, 4 växlar. Då, beroende på behov. Att bygga laddplatser med hjälp av fossilmaskiner kan ju te sig lite lustigt. Och mycket riktigt så är det någonting som Volvo har tagit fasta på. Och visa upp sitt elektrifierade utbud av lite mindre grävmaskiner och hjullastare. Så här har vi ECR 18 och 18 står för 1,8 ton. Vi ser att det är en liten laddkabel som sticker in. Kan ju köras ut med fördel av den elektrifierade Volvo-lastbilen bakom. Hur laddar vi dessa maskiner ute på arbetsplatsen? Jo, ström måste alltid finnas på en arbetsplats. Så denna krabaten är inkopplad på, mot nätet. Som vi då skickar ut AC-ström till laddaren där. Och denna laddaren så laddar vi batteriet som är på ungefär 20 kWh. 48 volt system. Är det ett speciellt kontakt? Vi känner igen det från truckar och sådär. Men det finns ett intelligens i Volvos variant. Så att det kan inte bli någon sån här ljusbåge. Så de stänger av sig. De har lite intelligens i sig. Vi laddar med 17 kW. In i maskinen. Skulle det vara så att vi inte har tillgång till dessa laddare så har de också satt fram gigantiska powerbags. 40 kWh i den här godbiten. Och då så kan vi alltså ladda en av de här maskinerna med 20 kWh batteri två gånger. Vi kan utöver ladda våra
maskiner, mellanstora maskiner eller små maskiner i det här sammanhanget, så kan vi ladda ännu mindre maskiner via helt vanlig kyrkokontakt på 3000 watt. Vi kan också ladda powerbanken antingen via 17 kilowatt på samma sätt som vi laddar maskinerna, eller via 6 kilowatt AC. Så det finns massvis med roliga varianter. Helt uppkopplat. Du kan sitta på kontoret och hålla koll på alla sina powerbanks och alla sina maskiner. Det här är det då, den lilla powerbanken. För om lillebror eller lilla syster klarar 40 kilowattimmar kapacitet, så kommer vi upp till 400 kilowattimmar inne i den här skåpet. Och då har vi också möjlighet till CCS-laddning. Så vi kan ladda de stora maskinerna, liksom bilar. Och precis som på den andra så har vi lite utgående. Vi har 32 ampere, 400 volt ut, 16 ampere från 30 volt ut. Liten kyrkokontakt. Och så för norrmännen, 32 ampere, 230 volt. Här inne finns magin, så att det är modulerbart. Det går att ta ut och in batteripacken. Det går att använda nya, det går att använda begagnade. Inkommande, vi laddar upp dem. Upp med 125 ampere, om vi så vill. För skulle det vara så att vi inte har tillgång till 125 ampere, så går det att ställa ner till 63 och 32. Och den här blåa, det är för våra vänner i Norge. Och nu står jag bredvid en EC18E som är dieselvarianten. Och vi ska se om vi kan få tyst på den. Eller kanske skulle gjort så här. Ah, vad skönt. Men vet ni vad? Om vi går bort hit så har vi då elvarianten som jag har suttit och lekt med. Haft kul och grävt. Och det är ju helt tyst. De nämnde det att de räknar timmar. För varje timme som går på de här så förlorar de ju lite i värde. Liksom våra mil när vi kör bil. Och det som är roligt är att så fort du slutar använda kontrollerna så stänger den av sig. Den slutar räkna liksom minuterna som den används. Och på så sätt så sparar de pengar i andrahandsvärde också. När det kommer till så här små grävare, det finns absolut ingen anledning överhuvudtaget att använda diesel. Bortsett skulle det vara då från att man inte har tillgång till el för att ladda upp dem. Men sen samtidigt så har de sina powerbanks. EC230, det är inte bara den största grävmaskinen de har på el, utan det är den största maskinen som Volvo har på el. Och den är av storleken lite finlir, så den kallar de in när det är förberedande och avslut när det kommer till att gräva. Vi har batteri på runt 260 kilowattimmar. Precis som med hjullastan när vi tittar där nere, så kan vi ladda via CCS-kontakt. Det är ungefär samma effektbehov på den. Precis bredvid så har vi en dieselvariant som står på tomgång. Och det är just det som inte behövs nu, för när grävmaskinen jobbar på detta sättet så är inte motorn som hanterar drivlinan igång överhuvudtaget. Den stängs av direkt, det är ingenting som operatören behöver tänka på. Och på så sätt så spar vi rejält med batteri, medan övriga maskiner behöver då gå igång med generatorn som förser hydrauliken med kraft. Vi har pratat om hjullastare, vi har pratat om stora och små grävmaskiner, det vill säga de på lavfötter. Bakom mig så har vi något så unikt som en elektrifierad hjulgrävare. Och hjulgrävare i sig är inte så unikt. Bra till exempel in i städerna. Du kan ju faktiskt köra på vägarna utan att förstöra asfalten. Så du behöver inte transportera dem riktigt på samma sätt som de vanliga grävmaskinerna. Men den är också då elektrifierad. Första i världen. Den är så ny så att de var tvungna att stänga igen förhytten. Täcka lite för jag skulle kunna filma. För den är i prototypstadiet. Men helt självklart också någonting som ska elektrifieras. Och just in i städerna så är det ganska så trevligt att inte ha de här ljuden som annars låter ifrån de andra. Vi kommer hela tiden tillbaka till detta att elektrifiera anläggningsmaskiner gör ju både arbetsplatser tystare för operatörerna, men också in i städerna där det bor människor och det ska grävas. Från hjullastare till kompakta grävmaskiner till nu kompakta hjullastare, och vi heter då L25 om vi ska ha den elektriska. Och om L120 som vi hade där borta och L90 betyder att den fick ta 12 respektive 9 ton eller så på skopan då innan den. Då har vi alltså 2,5 ton här. Och det är den de har elektrifierat. Så det är lite roligt. Du har 2,5 ton
Och sen så har du då dieselvarianten som heter L35 och L30. De fick ingen elektrifiering, utan då har vi då den minsta, inte den minsta men nästan, och de lite större där borta. Och det är där marknaden finns just nu, säger de. Ja, det blir inte sämre väder som kan ta av den här kepsen, va? Jag är inte så att jag är sponsor av Volvo, det var bara att vara väldigt, väldigt varmt för väldigt kall gässa där ett tag. Bakom mig så lastar Tara den autonoma dumpen av sin grus. Där så kör den och laddar. Kör tillbaka och på nytt på grus eller sten på flaket. Och sen så kör den iväg runt och lastar av igen. Och det är det de håller på med här på testanläggningen för autonoma, i det fallet dumpes. Och det här är lite häftigt. Ja, generellt sett ser jag just när det kommer till autonoma bilar och så lite större utmaningar, och det är kanske det som tar längst tid, även om det är vi pratar om mest. Men i det här fallet så handlar det ju om faktiskt praktiska applikationer som går att använda i vardagen på det här sättet, inhägnade områden. Så de har mappat upp den här testbanan och sen så kör de enligt den. Men ute i verkligheten så samma teknik har de på Volvo lastbilar i Norge exempelvis, och dessa då kan gå i gruvor. Då så byter man GPS-tekniken till LiDAR istället, så att de går under jord. Och vi ser det lite häftigt ut. Vi ser väldigt mycket framtid ut när de kör runt här utan förarhyttar. Och nästan lite science fiction, men det är alltså på riktigt. Så som det funkar här så har vi hjullastarna där nere som står och väntar på att de ska komma. Och sen så är det då den föraren där som är ansvarig för vad som händer precis nere på arbetsplatsen. Så att den lastar på sin grus, sin sten, och sen så släpper den in dumpen Tara här och får den sin last. Och så jobbar de på det här sättet. Och det här är nog någonting som jag tror kommer komma ganska så mycket här i framtiden. Just när det kommer till gruvdrift och annat som är. Det ska ju vara samma process hela tiden. Att bara mappa upp en arbetsplats för att de ska köra några dagar, där kommer det inte vara. Men på den här typen av arbeten där du gör samma moment länge, så kommer vi nog få se många av dessa framöver. Det var väl typiskt att de drog igång en dieselmaskin precis här nu när jag skulle prata om den sista. Men nu hör ni hur det låter om det inte är el. Och just el har vi i denna materialhanteringsmaskinen, och den är ansluten till nätet. Den behöver sådär 100 kilowatt. Ingen liten effekt det där. Det åker diesel. Hejdå! Men det här är ju också en lösning, och anledningen att de har just denna istället för, jag tyckte det här var såklart med grävmaskinerna, att de använder också samma lösning, men de rör så mycket på sig och kablar kan inte ligga på detta sättet. Men denna som står still på ett helt annat sätt kan göra det. Och där var vi klara från Volvo CE i Eskilstuna. Bakom mig så står också en bränslecellsprototyp av en dumpster. Och bränsleceller inom den här världen, precis som med bilar och annat, har ju en liten osäker framtid. Så vi får se om den hamnar på det här området framöver. Batteri löser ju mycket. Det löser väldigt mycket, och det är kul att se att det egentligen bara är fördelar. Naturligtvis handlar det ju alltid om inköpspris när det kommer till batteri kontra fossilvarianter. Och det finns ju många applikationer där det är diesel fortfarande som gäller. Men någonstans så är det ju precis som med bilar, lastbilar, båtar, allting som ska ta sig framåt och som har gått på fossila ämnen tidigare. Där är vi på väg någonstans. Och det var jättekul att få uppleva och få gräva lite i det här. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Så hörs vi, ses vi. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.